Du kanske har råkat ut för det här någon gång och då kan man ju bli lite trött. Men nästa gång det händer dig så ska du istället bli glad, för här finns nämligen det gömda spelet i Canvas. Det enda du behöver göra är att trycka på mellanslagstangenten på ditt tangentbord, alltså den avlånga. Och då kommer det ett spel. Och då blir man ju jätteglad när man får ett spel istället för ett fel. Det finns två stycken olika spel, om jag nu klarar av att prata samtidigt som jag spelar. Och det här är det ena. Och om du vill hitta det andra spelet kan du helt enkelt prova att ladda om sidan och trycka på mellanslag. Där hittade jag det andra. Egentligen är det ju inte meningen att man någonsin ska behöva se den här sidan, för allt ska ju finnas i en kurs. Men man kan faktiskt få fram den trots att den inte ska vara där, genom att helt enkelt se till att vara inloggad på Canvas och sen gå upp i adressfältet och skriva ett snedstreck sist i adressen och sen bara skriva något som inte finns på Canvas. Då kommer den här sidan fram och du kan spela en stund. Ha så kul!